Jag går och kollar. Ja, nej, det är okej. Ja, ja. Nej, jag går in och kollar för säkerhets skull. Okej. Mm. Du, vill du slå av larmet om 10 sekunder? Nej, det är grönt här. Mm. Men du, det är en bra tramsig jävel, den här höjden. Nej, jag sa att han var tramsig. Han leker med trams. Ja, det är skitsamma. Du, jag går ur rummet om 5 sekunder. Slår du på larmen? Okej. Okay. Thank you.